Hallå, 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 hallå and welcome to Swedish World of Today. Swedish World of Today is telefon, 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 telefon. I'm now gonna use it in a sentence. Hallå, hallå ja, vem är det jag talar med? Det här är Rolf Rudegård. Hej Rolf! Vem är det jag talar med? Jag heter Rutger och är telefonförsäljare. Hej Rutger. Hej! Ringde du förut när jag stod i duschen? När då? Nyss när jag stod i duschen. När duschar du då? Nyss. Det måste ha varit någon annan. Jag tyckte det ringde när jag stod i duschen. Det måste ha varit någon annan. Jag undrar vem det kan ha varit. Ja, det är svårt att säga. Det kan ha varit min kusin Kikki. Det är möjligt. Jag undrar vad hon ville. Vem? Min kusin Kikki. Jaha. Hennes labrador Dolly är dålig. Oj då. Han är väldigt gammal. Vad tråkigt. Och allergisk tydligen. Usch då. Jag hoppas att han inte har dött. Nej, fy. Det skulle Kikki inte tycka om. Nej, det förstår jag. Jag tror vi får lägga på. Asså? Så får jag ringa upp henne. Okej, tack och hej. Vad ville du sälja förresten? Jag säljer traktorer. Är de något bra? Ja, de är jättebra. Okej, då tar jag två, tack. Bra, då kommer jag förbi med dem sen. Hej då. Hej då. And now, in the English. Hellos? Hellos, yes. Whom is it I talk with? This is Rolf Rudegård. Hej Rolf. Whom is it I talk with? I am Rutger and is telephone seller. Hej Rutger. Hej. Called you before when I stood in the dusch. When then? Nyss, when I stood in the dusch. When did you dusch then? Nyss? No, it was not I. I thought it ringed when I stood in the dusch. It must have been some else. I wonder who it could have been, Ed. Yes, that is hard to say. It could have been my cousin, Kikki. It is possibility. I wonder what she wanted. Whom? My cousin, Kikki. Jaha. Her labrador, Dolly, is bad. Oj, then. He is very older. What boring. And allergical, obviously. Uff, then. I hope he has not died. No, fi. That would Kikki not think about. No, it understands I. Oh, I think we four put on. Yes, so? So I for ring up her. Okay, thanks and bye. What wanted you sell, by the way? I selling traktors. Are they any well? Yes, they are giant well. Okay, then I take two, thank you. Good, then comes I passed with them later. Hey then. Hey then. Thank you for watching Swedish Word of the Today. Next week we might do Bible or Banana. And tell me what you like, what you really, really like, Bible or Banana. Thank you for watching. Goodbye. Like and share. Thank you for watching and for liking, commenting, subscribing and following. It really helps and something to do with the internet and the algorithm, I think. So thank you so much.